Oj, en fin regnbåge. De är roliga de här fiskarna, för de har en egen vilja. Hej och välkomna till dagens program. Idag ska vi isfiska i ett putt- och täckvatten i Botkyrka. Och den jag ska fiska med är en av Sveriges större profiler och tillika ordförande i denna flugfiskesjö, Berra Mård. Ja, vi ska försöka fiska då öring, röding och regnbåge idag med räka eller maggots på kroken. Den här sjön innehåller väldigt mycket stora fiskar. Har vi tur kan vi få någon upp till 5 kilo, men normalt är ju vikten 1-2 kilo och väldigt fin fisk, starka är de och ja, vi hoppas att de är på hugget då. Det är ju lite lågtryck just nu så att förutsättningarna är inte 100%iga. Solsken och högtryck är ju oftast en förutsättning att barometern är stigande. Och jag är ju här med i klubben och fiskar här nere på sommaren. Jag kan intyga att kvaliteten på fisken är enormt fin den här sjön. Ska vi köra? Ja, vi prövar att släppa ner. Du kör räka. Jag kör räka och ett litet blänke och du kör med maggot och lite mormyrska, va? Ja, mormyrska och maggot. Hur ska vi fiska då? Jag är inte isfiskare. Ska vi köra nära botten eller ska vi köra under isen? Eller? Vi börjar med att släppa ner till botten och så drar vi upp 2 decimeter. Ja. Det är väldigt bra siktdjup. Som kör sagt, vi? Så att, ja, ner till botten. Hur djupt är det? Hur djupt är sjön? 8 meter på djupaste. Oj. Men här är det väl kanske 3 där vi sitter. Så att, får vi se om de är på hugget idag. Det tror jag. Jag kommer få fisk i alla fall. Aha. Ja. Tävlar vi? Ja, det är klart. Det gör man väl alltid, mer eller mindre. Ja, så är det ju. Störst och flest. Ja. Kan man se dem ibland när de simmar under, alltså om man har tur och man tittar ner i hålet, att man ser dem under isen eller? Ja, fast oftast är det grunt. Där, ja. Om vi ska prova sen på ett annat ställe i sjön också, där det är lite grundare. Mm. In i vassen ser man dem ju, i och med att det är så bra sikt. Ja. Här är lite för djupt. Så att, men i och med att det är lite glansigt så kommer vi ju se dem när de kommer upp mot hålet. Mm. Om vi får någon. Ja. Nej. Eller när vi får. När vi får. Såklart. Jag har fått på dagens första. Jag gissar att det är en stor regnbåge. De kämpar otroligt bra. Det är väldigt kul att ta dem med en sån här... Jag tycker det är kul med den ljusa linan, så man ser linan i det vattnet så jävla bra också. Exakt. Det är otroligt roligt det här. Och, sen här tunna. Ah. Du fiskar med 008 just nu kanske. 008? Ja. Oj. Så att... Väldigt kul. Oj, en fin regnbåge på maggots. Ska jag hjälpa dig att ta upp det? Mormyrska. Ja. Vi får se om vi får... Eller om han kämpar. Nej, där gick han. Aj, aj, aj. Bye, bye, polaren. Var han 2 kilos minst? 2,5? Ja, vad fint. 2 var han. Nu ska jag byta till maggot. Ja. Ja, det var ju kul. Ja, vad kul. Jaha, Berra, han fick ju sin första på en maggot och en mormyrska. Och jag hade ju räka och krok på, så nu testar jag samma. Fast jag sätter på en maggot extra så jag får en större. Mm. Precis. Hade du vita eller röda maggotar då? Ja, det är vit, röd, vit. Vit, röd, vit. Min favorit, det är ungefär som när jag metar mört på vårarna. Ja. Jag tror att de röda påminner lite om bloodworms som är fiskarnas favoritmat. Mm. Jag har med mig såna här konstgjorda bloodworms. Ja. Det är ju 2-åriga fjädermygglarver som sitter i sjöbotten. Finns det sådana i den här sjön, vet du det, eller? Ja, det finns det i alla sjöar nästan. Men Berra, jag ska gå lite längre ut än de stora går. Är det okej, eller? Jo, jag förstår att du ska pröva något annanstans. Något eget? Ja. Ingen vill jag sitta för nära mig. Jag går hit på den här grå fläcken. Jag tror de står och gömmer sig här. Mm.
Var det ner efter botten den tog? Ja. 1 till 2 decimeter över botten. Där är man ner på botten. Slaka linan. Så, dra upp. Nu ska jag ha en. Helst 2, så jag får en mer än dig. Det blir inte lätt. Nej, det är inte lätt, men det går. Det är fullt möjligt. Ja, jag tror att vad vi fiskare lever på hoppet. Vi tror att det ska nappa hela tiden. Det är väl så när man fiskar. Man tänker väl att nu händer det, nu händer det. Det är spänning hela tiden. Ja, det är det. Man tror att det ska nappa varje sekund. Ja, framförallt så vet man ju aldrig när det händer. Ja, vi har gjort vårt basläger här med det här hopfällbara tältet vi har med oss. Eftersom det är lite regn i luften så kan man ju stoppa in, om inte annat kan man stoppa in kläder och väskor och sånt så att det inte blir blött. Och så kan man krypa in själv där också, om man vill. Och vill vi flytta vårt läger så är det så lätt, då slår man bara ihop det där tältet som är gjort på mindre än 1 minut. Och så flyttar man sig dit man ska och så slår man upp det igen som är gjort på mindre än 1 minut. Så det är skönt att ha något sånt där. Det är riktigt kul det här tältet. Vi ska prova sen när det är lite grundare för att eftersom det är mörkt där inne så gör det ju bra förutsättningar för ett kikfiske. Så vi ska testa där inne i viken sen där det är lite grundare och se om vi kan se. Om vi har riktigt tur ska man se fiskarna när de eventuellt kommer och nappar. Får du något? Nej. Måste ha den rätta knycken. Snart. Vet så farbror mälker, man måste ha den rätta knycken. Snart nappar det. Undrar om man ska köra en svart mormyrska. Kanske, men jag inbillar mig att det är liksom ändå i betet, va? De vill ha maggot. Ja, maggot eller, vi brukar ju oftast ha räka. Det är första gången jag kör maggot. Du brukar köra räka? Ja. Och bo krok bara? Ja. Men då metar du och håller du nästan bara still, va? Nej, alltså jag tror inte blänket spelar någon roll, va, utan det är klart att de kanske de är nyfikna på vad det är, va? Mm. Men jag tror att blänket svänger ut och sen glider det in och så kommer ju betet efter. Mm. Och så ska man ju nog hålla lite still så att de hinner ta det liksom. Mm. Fish on. Oj, en fin regnbåge. Såg du den? Ja. Härligt. Ja. Se om vi kan få in huvudet här. Det ser stor ut. Ja, den är fin. Jag tycker det är så kul att få fisk på så här lätta grejer. Alltså, det är superkul. Det är roligt. Jag tycker den ser lite mindre ut än min. Det är ju tävling. De sköna spöna. Mm. Jag backar lite så jag får lite space. De är roliga de här fiskarna för de har en egen vilja. Kämpa som det gällde livet fast det gör det inte i det här fallet. Etta, vilken. Oj! Etta. Den var fin. Den var jättefin. Skulle nog säga 2 kilo, va? Ja, han är ganska tung så det kan nog stämma. Idag är det så pass milt väder, plusgrader, så då har vi ju bra förutsättningar att släppa tillbaks fisken. Men annars får man ju passa sig när man vinterfiskar så att om det är kallt ute då fryser ögonen väldigt fort. Nu kom den. Efter en timmes, halvtimmes fiskande så bärgar vi den första och du tappar en precis vid hålkanten. Så. Regnbågarna är på G. Nu ska vi se om vi kan få någon en Grand Slam här med en öring och röding också. Ja, alla arter. Nu är det dags att simma hem. Ja, det är fint. Nu kör vi catch and release, va? Ja, vi gör den när det är milt ute. Grattis! Tar vi en större. Grattis till fångsten. Luktar det fisk om dig också? Ja. Ja, när vi körde på den här platsen en stund, timme kanske. Och nu ska vi göra en förflyttning tänkte vi och se om vi kan få några rödingar lite grundare där inne i en vik. Så vad säger du Berra, är det dags? Ja, det är dags att flytta in. Ja. Ta dem lite grundare. Mm, och vi var ju uppe, så ska vi fälla ihop tältet då. Så. Ja. Du har varit förberedd vid lite lunch också kanske. Ja, steka lite pyttepanna ska vi göra. Ja.
Det gick ju smidigt. Det är smidigt och snabbt, va? Ja. Lägger vi det på pulkan bara här så. Har vi bytt ställe i sjön då, i en grundare, jag tippar på att det är en meter nere bara ungefär. Jag ser ju botten om man tittar här. Så här inne brukar ju rödingen hålla till. Och regnbåge kan man också få naturligtvis, men ganska säkert ställe för röding. Så spännande man ser tycker jag, maggoten eller betet här. Det är så grunt här så att vi får ju ta fram tältet och kikpimpa lite. Ja, ska vi testa om det... Om man ser botten bra i det. Ja, det ska vi göra. Det är ju superroligt. Ja. Nu hugger det snart. Nu hugger det snart. Nej, nu hämtar jag tältet. Jag ska testa. Ska du köra det där hålet? Ja, jag lyfter dit tältet tänker jag. Det är ju så lätt så det... Så drar man bara tältet över hålet. Det kan ju inte bli lättare. Sen smyger man in sin lilla koja. Ja, men jäklar alltså. På riktigt. Det är som en tv här nere alltså. Man ser varenda detalj alltså. Det här var häftigt. Se botten exakt alltså. Det är som det liksom är ljus på från utsidan. Man ser ju det, varenda detalj. Jag skulle kunna se om det var en snigel på botten alltså. Ja, det är riktigt häftigt tycker jag när man ser. Man kan följa sitt bete ner i vattnet. Det ger en helt klart en extra dimension till det hela. Koncentrerad till max blir man ju. Det är lite trögt fiske nu så jag tror att vi tar och äter lunch, vokar lite pyttipanna och försöker ta dem på eftermiddagen efter lunchen istället. Nu ska vara ny energi, byta med gods, kanske tackla om nya blänken. Då får vi se hur det går. Det är ju det nya som alla guider har här i Stockholm just nu är att vi kör murikapanna. Vi gör ett försök. Så vi blir mätta idag. Och sen ställer vi på en murikapanna. På brasan. Så där. Perfekt. Jesper, nu är maten snart klar. Ja. Kom nu. Jag behöver det känner jag. Ja. Vad blir det för något då? Ja. Något delikat. Jag hade tänkt att vi skulle ha pyttipanna och köttbullar. Ja, härligt. Ja, vad ska vi säga nu i lunchtid om dagens fiske? Lite svårt va? Ja, jag nappar lite grann. Då, ja, men, ja, det gör det. Men det är lågtryck. Ja, det är ju det. Så lite fisk har vi fått. Absolut. Men det finns väl ingenstans som mat smakar så bra som när man är ute på sjön så här i alla fall. Nej. Jag blir hungrig bara jag känner doften. Metoderna när vi fiskar det här fisket är ju väldigt enkelt. Man kan säga att baseras på tre olika men ändå lika metoder. Metod nummer ett då som vi använder är, vi använder oss av ett kort haspelspö, medium aktion på det här. En UL-rulle, ett blänke och under det så har vi en tafs på
15 centimeter, men det är ju valfritt. Det kan man ju göra så långt man vill ha. Längst ner på den så har jag i det här fallet en storlek 8 metkrok som vi agnar med. Det som är mest effektivt är ju maggot eller räka. Så det är metod nummer 1 som vi fiskar med här idag. Sen metod nummer 2, då använder vi oss av ett vanligt pimpelspö. Samma sak där. Ett blänke, en taps på 15 cm. Fast i det här fallet då så använder man av en mormyrska under istället. Så kan vara effektivt. Även den agnar man med förslagsvis maggot eller något sånt. Inte för stora beten på en sån, utan den ska dansa väldigt fint i vattnet. Och sen metod nummer 3, det är ett rent mormyrskafiske. Då sätter man en mormyrska direkt på en fluorkarbonlina. Ganska tunn, 0,20 eller något sånt där, om det efter tyck och smak såklart. Och sen hänger den fritt i vattnet och sen så har vi då en sån här titaniumtopp. Så sänker man ner den så. Oj, så. Och sen gungar man det sakta upp genom vattenlager så här. Och även den så agnar man med 2 maggot eller något liknande. Så det är de 3 metoder vi använder. Alla 3 metoderna kan man ju säga att man fiskar likadant. Man släpper ner sitt bete till botten. Och sen så vevar man upp så att betet är cirka 10 cm från botten. Alltså själva kroken då, eller mormyrskan. Och så börjar man där och sen så fiskar man sig långsamt upp i vattenlagen. Så man kan ju höja 10 cm åt gången. Tills dess att man är ganska högt upp i vattnet. Och sen släpper man ner igen och så gör man så. Så jag, efter tyck och smak såklart. Men jag brukar sitta max 5-10 minuter i ett hål. Så här på vintern kan ju fisken ibland stå lite stilla eller rör sig mindre. Va? Då gäller det att vi letar på fisken och inte fisken letar på oss. Utan det, man får vara lite aktiv. Ja, nu tänkte jag bara visa lite simpelt hur jag brukar göra. Tog 3 maggot i burken här nu. Sen maggoten har ju som 2 prickar på ena sidan av kroppen. Där brukar jag sätta kroken. Sen när man har gjort det, i det här fallet tog jag 3 maggotar. Man kan välja absolut hur många man vill ha själv. Släpper man ner till botten. Så, fäller över sin bygel, mäter in djupet så. Där har jag botten. Och så höjer jag upp så. Så nu är min maggot ungefär 10 cm från botten. Sen gör man så här enkla ryck. Håller still emellanåt. Själva hugget kommer ju oftast. Blänket simmar ut lite när det har gjort ett lockryck. Och sen simmar ju först blänket in och sen kommer ju betet och under efter. Och i regel så 9 fall av 10 så kommer hugget precis när betet har singlat in under blänket. Sen har vi den andra metoden som är rent mormyrskafiske. Även där så stoppar på ett par maggot. Släpper ner en mormyrska till botten. Läser av vart den är. Väger in djupet bara så. Där är jag precis på botten. Och sen gungar man sig igenom vattenlagren så här. Stannar någon gång ibland. På spöt här nu så har jag satt på en som en nappindikator då. För att mormyrska väger ganska lite. Jag tror den här väger 1 gram eller någonting va. Så trär man sig lina bara igenom den toppugglan. Och sen kan man ställa den här titanium nappindikatorn efter hur tungt bete man har då. Så har man en tyngre då så kan man dra in den lite. Så. Sen när fisken nappar så ser man på, då böjs den här väldigt kraftigt och så känns det ju spöt naturligtvis. Men ibland när det är försiktiga napp då kan man se här innan man känner det spöt och då kan man göra ett mottryck. Oj! Den här är stor. Vilken firra! Det här är en stor fisk. En stor rackare? Ja. 0,08 lina så att jag tar lite försiktigt. Men satan vilken rusning. Aj! Släppte den? Nej, han simmar med. Nej, jag är kvar. Han simmar bara med.
Han lurades. Det tugg. Häftigt. Ja. Han är på väg ut. Jag simmar snart på andra sidan sjön här, va? Ja. Första rusningen, det var det värsta någonsin. Här behöver jag nog hjälp med, Jesper. Ja, jag ska göra min insats. Man får visa sig först. Jag dyker inte ner efter. Nej. Tog ju nästan hela linan på rullen. Gjorde han? Ja, i första rusningen. Oj. Där var det något uppe. Kom det bubblor i hålet. Kanske en karp. Man vet aldrig. Det är en stor fisk. Mm. Kul. Ja. Den är närmast nu. Han sitter fast i isen. Du får sänka ner spöt. Och han släppte nu. Han släppte. Släppte han? Mm. Mm. Det är så jävla mjuk is under. Så linan skär in under. Ja, just det. I. Det hände något knasigt här när den är fast i iskanten och missar den där stora. Ja. Vi såg den ett par gånger. Den var riktigt fin. Ja, jättefisk. Baddare. Man tog 20, kanske 30 meter lina i första rusningen. Så att, men det var lite otur. Ja. Verkligen. Ja, Berra. Ännu en härlig dag på isen börjar närma sig till slut. Ja, verkligen. Det är fantastiskt roligt tycker jag med isfisket. Det är som kontakt med fisken. Mm. Ja, det är spännande. Ja, Berra, hur var det att få fisk på en sån där mini-haspel? Ja, normalt sett så brukar jag pimpla med ett sånt spö som du har. Mm. Men det här var ju otroligt skönt. Med rullskrik, böjet. Inga liner som trasslar när man håller på att dra upp fisk. Och... Nej, tunn har 008 lina. Ja. Mm. Det var otroligt skönt. Och vilka rusningar det var när det är hög. Mm. Det blir lättare tycker jag att fighta fisken också. Mm. Ja, det blir det. Ja, det var väldigt fascinerande tycker jag att sitta inne i det tältet. Det var liksom som att fiska i tv-rutan. Liksom. Det var som ett tv-spel fast live. Mm-hmm. Tyvärr så fick jag ju inte in någon fisk då. Men det var väldigt bra. Det gav ett mersmak på. Dels får man skydd om det regnar och blåser. Ja, det var och sen är det perfekt om man ska kikmeta. Så helt fantastiskt. Mm. Vilket ljus det blev. Ja, det här tältet borde vara perfekt för alla ismetare. Mm. Och det är många som fiskar gädda på vintern. Fördelen med det är att det är fönster inne i tältet åt alla håll, va? Fyra fönster. Så kan man sitta där och där inne och så kan man titta vart det eventuellt fäller. Då. Så kan man springa ut. Ja, perfekt. Vindstilla, varmt och skönt. Mm. Men nu börjar mörkret snart infalla så här så att jag tror vi går mot bilarna och avslutar det hela. Avslutar. Så, tack för idag. Tack för idag, Sjön.